den befattning jag har i dagsläget är ju apotekschef och då har jag ett stort ansvar för personalen på apoteket. Apotekare har ju en viss tradition, det har ju anor bakåt, så det var ju det är också att man ansluter sig till en lärare då som är fast förankrad i samhället då. Jag tycker det var mest givande med apotekarprogrammet. Det var ju den otroliga bredden som täcker upp det mesta inom naturvetenskapen, kemi, biologi, cellära, medicin och farmakologi såklart då. Och det skulle innehålla en del laboratoriska moment så du får se liksom vad som händer på riktigt. Så går man till läkaren då kanske och får en ta nya värden och så får du öka dosen och kanske något sånt där. Det kan ju bli. Inom läkemedelsindustrin så kan man syssla med allt ifrån kliniska studier där man är med i tidigt skede och tar fram nya kandidater till att bli nya läkemedel och man kan välja mellan olika områden så att man på sätt och vis har en garanti för att man kommer att jobba med något som man tycker är roligt. För det vill man ju. Möjligheter att vara utomlands i koppling till studierna så finns det ju väldigt goda möjligheter i samband med examensarbetet i första hand. Personligen så var jag utomlands och det är väldigt, väldigt bra erfarenhet. Sen visste jag att det var ett legitimerat yrke sen då man får en examen, en apotekarexamen och det är en enorm trygghet bara det. Efter att man har avslutat utbildningen så är chanserna för att få jobb mycket goda. Så är man intresserad av naturvetenskap och är man intresserad av att hjälpa människor, stötta människor och lösa problem både på ingenjörsnivå och på social nivå så tycker jag verkligen att apotekarprogrammet är ett mycket bra val att göra.